Vi kan ju börja med en väldigt primitiv farm. Genom att bara liksom dumpa ut så här. Va? Ja, hoppas jag. Så kan man gå och hugga dem sen liksom. Men jag vill ju ha någonting pistonbaserat så småningom liksom. De lägger ju där och så sen fixar vi till den här lådan så att det inte är massa bös här. Så för att mina skulle vilja ha en night vision potion. Kanske. Har jag inga meloner? Ja, men vad tråkigt. Jag trodde jag hade det. Vi gick förbi en village med melon. De här kanske vi kan göra något coolt av här. Typ bara sådär. Ser lite ballt ut. Jag vet inte vad det ska föreställa, men det ser ju bättre ut än vad det gjorde innan. Potion of Night Vision. Och så gör vi dem lite längre. Nice. Och så drar vi ner och minar. Framförallt efter järn. För jag vill ha pistons. Så järn och redstone behöver vi mina efter. Hur mycket av det har vi? Och vi har ett helt block av redstone. Så vi behöver bara järn egentligen. Jävlar mycket redstone vi hade. Så jag tror att det är bäst att gräva efter järn typ här uppe. Så vi gör så. Vi kan ha liksom en liten station här liksom. Och nu tar jag en liten slurk ur den här. Så blir det jättebra. Ja, vi kan ta såna här på vägen också. Det hindrar ju inte mig. Där har vi lite järn. Oj, en vattenfylld grotta. Det är glow squids. Det kan vara nice. Kan vi dekorera skyltar? Som jag inte fattar vad man kunde göra för en ganska nyligen. När jag såg någon som hade gjort det på Lekani. Kol kan vi också ta med oss faktiskt. Det är bra. Ja, och mer lapis. Perfekt. Mer kol. Nice. Men det var väldigt gles med järn. Har vi typ hittat en järn utöver det som var i grottan? Eller en järnklump vill säga. Jävlar vad mycket skit vi har i inventoriet nu alltså. Ja. Jackpot. Här måste vi kunna hitta något. Vi kan dumpa av lite skit som vi verkligen inte behöver. Koppar vet du. Det ska vi ha. Åh, det var ju en jättebra win. Fan. Came looking for silver but returned with gold. Fast came looking for koppar but returned with iron. Det låter inte lika inspirerande. Men nu var det ju faktiskt järn vi var ute efter.
Vad gött det är att explora grottor när man har night vision potion. Nej, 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 nej. Well, okej. Åh, kom igen. Oh, let's go. Let's go. Came looking for iron, but returned with diamond. Den här gången istället. Känns nästan obligatoriskt att ta ett golden apple, men annars vet jag inte riktigt vad jag vill ha för den här. Man kan ju dumpa av typ det här. Men det kommer bara fyllas på direkt igen liksom. Åh, mer diamant. Let's go. Let's go. Bara en? Nej. Ja, ibland är det jävligt värt att gräva när man inte hittat en till. Let's go. Det där var big profit. Jag borde göra så här nu. Att vi tar 4 trän. Så att vi kan göra oss en sån här. Och fylla upp. Så här, kanske inte med dem, för då får vi faktiskt fler än en slott. Men med allt annat så kan vi bara göra, så får vi plats med mycket mer grejer. Ja, vi kan väl ta lite redstone, det är inte som vi behöver det, men det är nice att samla på sig när man ändå är nere och gräver liksom. Och nu när vi plötsligt har mycket mer plats i inventoriet så är det inte det ett problem heller. Oj, jävlar ja. Aj, jävlar ja. Här har vi jävligt mycket järn. Wow. Jag fortsätter en sån kropp av järn alltså. Diamant bredvid creepers. Okej. Till sista night vision potionen nu då. Får vi ha i åtanke att vi bör bege oss inom typ 8 minuter. Om vi inte vill köra på facklor, men det är ju väldigt nice att mina så här. Och vi börjar känna oss ganska nöjda när det kommer till järn. Han såg mig säkert inte. Eller är det famous last words? Nej, han såg mig inte. Hallå! Vad fan, jag missade honom. Hur dålig får man vara på att sikta på Minecraft? Har bara 5 guld. Jag tror jag har grävt ganska mycket guld. Vi kan lika gärna börja gräva oss uppåt, right? Ja, här kommer vi ut ganska fort igen. Oh, jävlar ja. Där är ni. Oh, nej, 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 nej. Spännande. Hur mycket mer bös är det här uppe då?
Ja, vad är du? Det skiter jag faktiskt fullständigt i. Nej, det gjorde jag visst inte. Oj, oj, oj. Okej. Här är vi. Där är vårt hus. Nice! Kom nu fågel, så går vi in. Sitt ner. Sitt ner. Så ja. Right, det är typ vad vi kan göra just nu. Och så kan vi göra lite block av lappis. Och lägga in lappisen här. Och diamanterna såklart. Ja, då låter vi så det här så grilla ett tag då.